Det här webbinariet det arrangeras av Stiftelsen Allmänna Barnhuset. Jag som sitter här, jag heter Cecilia Sjölander och till vardags så jobbar jag som generalsekreterare här på Stiftelsen Allmänna Barnhuset. Barnkonventionen är ju väldigt tydlig att barn i alla åldrar ska få komma till tals och då gäller det att anpassa de möjligheterna för varje barn att få komma till tals så att också vuxna förstår. Idag så ska ni få vara med om en fantastisk resa som det här gänget har varit med och gjort. Och det är tack vare medel ifrån Allmänna Arvsfonden som vi har med oss Bonnie Frid, det är Åsa Lundström Mattsson och Janina Frykholm. Ni har lett det här fantastiska arbetet som bredvid er här mellan Bonnie och Åsa så har vi rapporten När yngre barn är delaktiga, vilja, våga och genomföra. Ni ska tillsammans med mig här idag så ska vi berätta om den här fantastiska resan. Men jag tror att både ni som är på plats och ni som finns med på länk, kan inte ni berätta lite mer om er själva? Jag börjar med dig, Åsa. Ja, men jag är socionom och har jobbat här ganska många år nu, sedan 2007. Och med en rad olika projekt och utvecklingsarbeten och de senaste 10 åren drygt så har jag jobbat med bra barnsrätt som anhörig. Jag har varit med och startat det här projektet som ni ska få höra lite mer om här idag. Mm. Och Bonnie, fin. Ja, jag började ju här 2018-2019 på Stiftelsen Allmänna Barnhuset. Jag har tidigare jobbat mycket med främst digitalt stöd till barn och unga som växer upp i familjer med beroendesjukdom. Men också fysiskt stödgrupper och sådär. Så det är min mest och sen har jag jobbat i det här projektet och utbildar också i BRÖ-samtal grundmodellen. Mm. Janina Frykholm. Ja, jag är ju senast tillkommen då för jag började 2020. Mm. I princip när projektet startade, det startade ju november 2019-2020, så fick jag komma in i det här spännande arbetet. Jag har min bakgrund som barnkulturvetare, så det är från det hållet jag har kommit in i det här och fått vara med på den spännande resan. Mm. Då vet ni lite granna om Janina, Åsa och Bonnie. Jag tänkte ta några korta ord om Stiftelsen Allmänna Barnhuset som är en statlig stiftelse och som rapporterar till statsrådet Camilla Waltersson Grönvall och vi är jätteglada att Socialdepartementet är med oss här på plats idag. Vi har ett väldigt tydligt reglemente som handlar om 3 uppdrag. Det handlar om att stimulera forskning. Det handlar om att stimulera metodutveckling och att sprida den här kunskapen som vi får ifrån forskning och praktik. Och all den här fantastiska arbetena det kan ni ta del av på vår webbplats och man kan också prenumerera på vårt nyhetsbrev. Och jag sa det här med metodutveckling. Det är så att stiftelsen är ofta en nationell aktör som axlar olika typer av roller som ingen annan tar på sig, varken kanske en kommun, region eller statlig myndighet. Och en av de fantastiska metodutvecklingsdelarna som stiftelsen är nationell aktör för, det är just bra samtal som man kan göra från där man är 7 upp till 18 år. Men det här är ju en helt annan resa som ni har gjort tillsammans med Norrlandia förskolor, det Ersta vändpunkten, det Randiga huset. Och det är tack vare medel från Allmänna Arvsfonden. Men ni har ju också haft väldigt många olika expertgrupper förstås som jag inte nämner nu. Utan det finns ju den här fantastiska rapporten. Men vi drar igång den här resan, eller hur? Vi börjar med att titta på en film. Varsågoda. Många vuxna är väldigt rädda för att lyssna på vad barnen faktiskt har att säga. För att man vill inte höra ett litet barn säga att de inte tror att de kommer leva länge eller att de vill ta livet av sig eller inte våga lita på att det inte finns en framtid. Det är väldigt tuffa saker att höra från småbarn. Vilket gör att vi försöker skydda oss själva oftast och inte ge oss in i de diskussionerna eller de samtalen. Men med det så missar vi väldigt mycket. Vi missar att faktiskt försöka förstå vad barnen vill ha och vad de behöver och förlängningen hur vi kan hjälpa dem. Så
Stiftelsen Allmänna Barnhuset jobbar alltid med utgångspunkt i barnkonventionen. Därför startade vi det här projektet för att utveckla vår modell Bra samtal som handlar om barns rätt som anhöriga för barn 3-6 år. För självklart, när det händer saker i familjen har även yngre barn rätt att få uttrycka sig. Det kan till exempel handla om att när en förälder har en allvarlig sjukdom, några andra svårigheter eller när en förälder dör. Vi har ju samarbetat med två olika förskolor under projektets gång. Och sen så har vi samarbetat också med Ersta vändpunkten och Randiga huset. Det har varit viktigt för oss att samarbeta med barn i projektet eftersom att projektet i allra högsta grad rör barn och vi är övertygade om att det blir ett bättre resultat när barn är med. Barn märker av tidigt och det, om man tänker rent förebyggande, ju tidigare man börjar prata om det som är jobbigt desto bättre. Vi gick ju inte in i det här projektet för 4 år sedan och hade någon tydlig bild av vart vi skulle hamna, utan vi har verkligen låtit barnen ta oss i handen och leda oss. Barnen som har varit med i det här projektet har upplevt det som något spännande, lite unikt och faktiskt väldigt magiskt många gånger att de har fått vara med om någonting som är lite utöver vår vanliga förskoleverksamhet. Och när vi har utforskat tillsammans med barnen då så har vi provat massor med olika saker. Vi har fått nya idéer, vi har sett vad som har funkat och inte funkat. Så målgruppen barn 3-6 år har hela tiden varit utgångspunkten. Att de får formulera sig själva och hitta sin egen röst snarare än att en vuxen talar om att så här har du inte tänkt. Och det är väldigt lätt att styra barns samtal, att ta över och tro och lägga orden i munnen. Men det är viktigt att man verkligen ger dem tiden att få försöka uttrycka på deras sätt och i sin takt. Därför har vi nu tagit fram verktyg till hjälp för personal att prata med barn och kommunicera med barn 3-6 år så att de också kan få sina rättigheter tillgodosedda. Verktyget tror jag kommer öppna ögonen för många att kunna förstå hur barnen kommunicerar. Att det ska kunna leda till att det verkligen finns ett samtalsverktyg som går att nå fram till yngre barn, att i alla fall kan vara ett stöd i det och att man hoppas att man kanske har kunnat bidra till någonting som gynnar barns bästa. Faktiskt gör det väldigt lätt för oss att lyssna på barnen. Vad behöver de? Vad vill de ha? Och på så sätt så kan vi hjälpa dem med exakt det de behöver. Det är de som vi ska lyssna på och lära oss av. Välkomna tillbaka. Och det vi vill börja med och rikta ett varmt tack, Bonnie och Åsa, Janina och jag, det är till alla de barn som har varit med på den här fantastiska resan. Det har varit enormt engagemang som vi har mött från er. Vi hade aldrig kunnat göra den här resan utan er. Så stort tack än en gång. Åsa. Det här är ju verkligen Bra samtal, är ju du en av grundarna till och jobbat väldigt länge med. Alltså, hur kommer det sig att vi vågade skicka in den här ansökan till Allmänna arvsfonden? Ja, men såklart ville vi göra det, för vi hade ju redan en modell som vi nu har berättat lite kort om. Vi kallar den Bra samtal och Bra, det står ju för barns rätt som anhöriga. Och anledningen att vi startade för ungefär 13 år sedan och utvecklade den här modellen, det var en bestämmelse i hälso- och sjukvårdslagen. Mm. Och den handlar faktiskt om att barn har rätt att få information, råd och stöd, som det står i lagen, när en förälder har en allvarlig fysisk sjukdom, en psykisk sjukdom, en psykisk funktionsnedsättning eller ett beroende av något slag eller faktiskt dör. Då har barn rätt att få det här. Och det här, när den här bestämmelsen kom, då riktade den till personal som jobbar med vuxna. Och det är inte helt lätt för vuxna att prata med barn när de har det som sin huvudprofession. Så vi tänkte att ja, men vi vill hjälpa till med det här huret. Hur ska det gå till? Hur ska vi få igång den här dialogen mellan barn och vuxna om vad barn behöver, som nämndes här på filmen? Yeah.
Och, så vi tog fram den här modellen, Bra samtal, och då började vi med åldersgruppen 7-18 år. Och sen bestämde vi oss att nu är det dags, nu vill vi utveckla den för målgruppen barn som är yngre 3-6 år. Och då sökte vi medel för det. Den här första resan 7-18 år, de som kanske inte känner till det, var ju också en resa tillsammans med barn och unga. Så det är inte du som person som har suttit, så det är kanske viktigt att klargöra att det här, precis som ni säger i filmen, barnkonventionen är verkligen en viktig grund i hela det här tänket. Så då var det tydligt att ni gick, eller du och jag tillsammans gick in med en ansökan till Allmänna arvsfonden, och vi är väldigt glada att vi har kunnat göra det. Men jag tänkte gå över till dig nu, Bonnie. Alltså att jobba tillsammans med barn och unga, ett utvecklingsarbete. Varför var det viktigt för er? Jo, men det är ju just den här, alltså, återigen barnkonventionen och delaktighetsaspekten. Att vi som vuxna kan och ska inte sitta och hitta på massa saker som vi tror skulle kunna funka för barn eller som vi tror kan vara bra för barn. Utan vi vill att det ska komma från dem, för att det ska bli bra så tror vi att det behöver komma från dem. De behöver vara med på resan och de behöver få vara delaktiga och styra lite också. Så att just den delaktighetsaspekten har ju varit superviktig för oss genom hela projektet. Och också lett till utmaningar ibland, och, men vi är också helt övertygade om att det har lett till att resultatet har blivit väldigt mycket bättre än om de inte hade varit det. För de har ju rätt till att få säga vad de tycker och tänker och få vara med. Och om vi ska utforma någon typ av stöd eller hjälp för dem, så är det ju självklart att de ska vara med på den resan. Och alla ni som är här idag och är med oss på länk, så kan jag säga så här att det här gänget har gjort ett fantastiskt resa. De har lyckats involvera barn och unga på ett fantastiskt sätt även under en pandemi. Och det kommer vi beröra under den här timmen. Janina, i det här genomförandet så har ni verkligen tagit olika steg, och ett av de här stegen är att informera. Vill du berätta lite mer hur ni har jobbat med det? Ja, alltså om du inte vet vad du deltar i, då blir du ju inte delaktig. Och nu har vi involverat barn från 3 års ålder, så vi behövde hitta sätt att informera barn från 3 års ålder om vad det här är för ett projekt och möjligheten att tacka ja och nej. Och det, just i och med pandemin, fick vi möjlighet att jobba lite mer med än vad vi liksom annars kanske hade haft tid till. Och fokuserade då väldigt mycket på informationsfilm. Vi har gjort informationshäften. Och sen också löpande i dialogen när vi väl fick träffa barn på förskolan och i våra barnreferensgrupper på Randia huset och Ersta vändpunkten, att hela tiden ha en dialog kring vad är det här för ett projekt. Och då har vi använt små bildstödsbilder, kan man säga, som vi har tagit fram. Och ja, berättat om, vi har gjort rollspel med dem, vi har lekt med dem, vi har gömt dem och haft skattjakt. Bara för att på olika sätt fördjupa förståelsen för projektet hos barnen. Och där har ju den viktigaste delen varit just det här med du bestämmer om du vill vara med eller inte. Och då har vi använt oss av tumme upp och tumme ner, både bildligen och kroppsligen. Så. Och den här informationen, den har ju varit viktig att verkligen nå fram till barnen så de kan göra det här valet. Men visst har ni också jobbat med mer information också till andra? Ja, absolut. Vi har ju, i och med att vi också har vårdnadshavare som en målgrupp i det här, så har vi ju också behövt att utforma information till föräldrar i våra olika, både på Randia huset, Ersta och på förskolan. Så, och där har vi jobbat med att ha en webbsida, en dold flik på vår webbplats, där det har kommit löpande information så att de också har fått förståelse för vad vi håller på med, och också är en viktig del i att informera barnen. Alltså, om föräldrarna inte vet vad vi håller på med så kan det också bli väldigt snett. Så att det har också varit en viktig punkt. Viktig komponent, ja. Vet du vad vi gör? Jag tycker vi tittar på en film, så kan vi prata mer om information. Så varsågoda, nu ska ni få se en informationsfilm. Hej, det är vi. Åsa,
Janina och Bonnie. Vi jobbar med rättigheter. Till exempel att alla barn har rätt att må bra. Och att alla barn har rätt att säga vad de tycker. Vuxna ska lyssna på barn. Vi kommer till förskolan Ferdinand för att vi behöver hjälp av er barn. Vi vill undersöka olika sätt som vuxna och barn kan prata med varandra. Tillsammans kommer vi att fundera, skapa och leka. Det kommer vara några barn från penseln och några barn från paletten. Vi kommer både vara tillsammans i grupp och sitta en och en med en vuxen. Det vi undersöker tillsammans kan vi använda för att hjälpa andra. Vill du vara med? Du bestämmer. Välkomna tillbaka. Det här med information, Janina, tänker jag också så här. Det är ju inte så att ni bara har dykt upp på förskolan, utan det har ju också varit ett väldigt nära samarbete med förskolan. Vill du berätta lite mer hur det samarbetet sett ut vad det gäller information? Ja, i och med att vi har varit samarbetspart med en specifik förskola som man såg här, så har vi ju dels jobbat nära med förskollärare i både planeringsskedet, men också sen under träffarna så har det ju alltid varit med förskollärare. Och sen har vi också då initialt när vi startade upp det här haft ett arbete med hela den pedagoggruppen för att informera om vad är det som kommer till förskolan här, så att också de skulle kunna berätta för föräldrar som undrar. Så det var liksom en ytterligare informationsdel i det. Att föra den dialogen kring, i och med att vi inte jobbar på förskola, så har vi också fått väldigt mycket ut av att ha det samarbetet med pedagog. Spännande, och nu ska vi faktiskt prata om själva genomförandet. Och det här med vi ska titta på planering, vi ska titta på er fantastiska flexibilitet som har varit under pandemin. Hur planerar man, Åsa, för att göra möjliggöra det här med delaktighet? Ja, det finns ju liksom ingen bruksanvisning för det direkt. Och vi började ju med att är det några andra som har gjort sådana här projekt, utvecklingsarbeten? Och det var ju inte mycket vi hittade i den vägen. Vi hittade ett par, det kan man läsa lite om i vår rapport sen också. Men vi fick ju börja väldigt mycket fundera själva vad det innebär att, för vi ville ju, som vi har varit inne på, göra barnen delaktiga på allvar. Inte bara det här att komma och testa våra idéer, utan vi ville ju att göra ett utforskande tillsammans med barn. Så vi fick ju fundera ganska mycket på vår roll också. Vad är vi i det här? Vi är inte pedagoger. Vi är några vuxna som barnen inte har träffat förut, precis som det kommer vara sen när man ska använda vår modell. Så väldigt mycket vrida och vända och skapa ändå ramar som innebar att man kunde få att barnen kunde känna en frihet i det här. Så att en balansgång mellan att styra men också släppa kontrollen. Och det kommer vi komma in på lite grann konkret, tänker jag. Janina, kan du ge liksom ett exempel? Hur såg det ut? Ja, man kan väl säga så här att som Åsa är inne på, det, vi ville liksom annorlunda göra oss och projektet när vi kom till förskoleverksamheten, för att det är en kontext som barnen redan har en relation till i hur strukturen ser ut. Det finns makthierarkier. Det är en satt form när man är på förskolan, även om de i många lägen har delaktighet där också. Men här ville vi på något sätt liksom få in dem direkt i att det finns inga rätt eller fel. Du får styra oss vuxna. Och för att göra det så hamnade vi då i några sådana här temaord som blev magiskt, ritual, lekfullt, och jobbade liksom kring det då. Och då startade vi redan innan barnen ens hade kommit in i rummet med att de fick liksom en liten magisk övergång innan vi satte oss. Så vi blåste såpbubblor, vi körde lite balansgång på rep till cirkusmusik. Ibland byggde vi hinderbanor som de skulle ta sig igenom.
innan de då kom in och satte sig. Och sen i rummet som vi hade, för då satt vi alltid på golvet också, så hade vi en väska och den öppnades bara med en magisk ramsa. Okay. En liten ritual så, som vi sa tillsammans. Och sen när vi avslutade träffen så hade vi en stängningsramsa då. Som den här ramsan, hur var den då? Ja. Är du med? Ja, okej. I vår bra väska, vad finns där inuti? Hokus pokus filiokus, nu öppnar vi. Och så gjorde ni det. Mm. Ja. Vad spännande. Mm. Magiskt och lekfullt. Mm. Men är också efter ett antal rutiner så att barnen skulle känna igen sig. Jag hör det. Mm. Men att vara med om ett sånt här projekt, Bonnie, så är det ändå vissa saker som man måste ta med sig i beräkningen. Ja. Ja. Och det viktigaste att ta med sig i beräkningen är att det inte finns någon beräkning. Eller det går inte att beräkna. Nej. Utan om man också vill öppna upp för den här delaktigheten som vi sa att vi ville och att vi skulle göra, då måste man också vara beredd och hela tiden vara följsam i att göra om eventuella planeringar, styra om även i rummet under en träff, följa barnet i okej, nu hamnade vi här istället eller här, så. Och att man som vuxen då vågar vara i det, sitta lite på sina händer och inte så här, nu blev det inte som vi hade planerat eller som vi hade skrivit fram här. Det blev något annat och då får vi vara i det. Så det tror jag kan vara en utmaning, och det är någonting som vi har jobbat väldigt mycket med också mellan träffarna på förskolan och de andra träffarna, att vi har kommit tillbaka hit och så har vi fått sitta och så har vi fått göra om och så har vi gått tillbaka och så. Så det har verkligen blivit en växelverkan. Så att det är ju någonting som man behöver ha med i beräkningen, att man kan inte göra en planering innan och sen tänka att man kör igenom den och sen är man klar. Så, utan, Men en del som jag tänker på, Bonnie, som ändå var med i beräkningen, det var ju också att ni hade en viss tid. Ja. Det var ju inte så att ni kunde säga att på förskolan så har vi 3 timmar på den här förmiddagen. Nej. Utan den var ju, eller hur? Ja. Ni hade en specifik tid. Precis. Och just den här tiden, den tänkte jag att jag skulle prata lite mer med dig om, Janina. För det var ju tid i grupp, men det här med tid med barn på lite olika sätt. Vill du berätta om det? Ja, alltså inledningsvis, precis som du är inne på, vi fick ändra om i planeringen väldigt många vänder, både liksom i grundstrukturen men också i mötet med varje barn. Och det som inte var planerat för i samma utsträckning som det sen blev var enskild tid, att vi satt en och en med ett barn. Och det är ju dels för att det är otroligt tidskrävande som vi inte hade lagt in det så. Men sen när vi väl mötte barnen så insåg vi att det här blir någonting helt annat. För när de sitter i grupp, då relaterar de till varandra. Det blir liksom en gruppdynamik som man behöver ta hänsyn till. Och det är inte heller alla som känner sig bekväma att dela med sig i gruppsituationen. Vilket gjorde att det blev jättesvårt för oss att se varje enskilt barn. Medan när vi då, för vi hade ju enskild tid, men den var ganska begränsad. När vi då kunde sitta enskilt med barnen, så fick vi liksom ta del av deras erfarenheter och kunskaper på ett helt annat sätt, för att vi kunde följa dem i vilket uttryck vill du använda. Och därför så la vi helt enkelt in efterhand. Nu har vi ju haft lyxen att ha 4 år på oss, så att vi kunde ganska snabbt styra om till att nu har vi liksom rejält med tid att sitta enskilt. För att det vi såg var att vissa barn ville ju sitta en kort stund enskilt, andra ville sitta mycket längre än vad vi egentligen hade tid till. Så det blev väldigt bra när vi väl ändrade om i det här och kunde sitta så mycket en och en med barnen. Och det var väl också en farhåga vi hade lite innan, att nej, men det kommer bli tråkigt för barnen att sitta med oss. Men det var helt tvärtom, både på förskolan och på Randiga huset och Ersta vändpunkten, att barnen faktiskt efterfrågade den här tiden. Att få möjlighet att bara sitta och visa, berätta och prata med en vuxen. En vuxen, ja. Ja, ni har verkligen många erfarenheter. Och på den här resan så har det skapats många kreativa metoder som ni har använt idag. Jag tänkte vi skulle gå igenom det tillsammans. Och är det du, Åsa, som börjar då med det? Varsågod. Och då tänkte vi att ni skulle få titta på lite bilder också.
För vi har ju som sagt använt oss av kreativa metoder. Och här ser ni hur många det är. Alltså, det är nästan så att man kan fråga sig vad vi inte har använt oss av. Vi har använt oss av rita, lera, teater, bilder, träfigur, berättande, gosedjur, foton, collage, film, duplo, böcker, måla. Alltså vi har verkligen använt oss av mycket. Och varför har vi gjort det då, kan man fråga sig. Ja, men vi ville ju ha det här utforskandet tillsammans med barn. Och då ville vi också testa, för att vi vet ju att vi är alla olika. Vi gillar olika saker. Vi går igång på olika saker. Så att därför så var det den här rikedomen av olika utforskande metoder som vi ville använda oss av och se vad som fungerade helt enkelt. Kan byta bild. Och utforska och samla material, det har vi gjort. De här bilderna är från 2022, men vi började ju redan tidigare. Kan vi säga några ord om pandemin? Att centralt i det här projektet var ju för oss att få möta barn. Och då blev ju pandemin ett jätteproblem såklart. Ja. Men då fick vi hitta andra sätt. Och vi hade ett digitalt utforskande med barnen de första åren, där vi samarbetade med förskolepersonal och sen så producerade också barnen en del i det. Det hinner vi inte gå in på nu, men det kan man också läsa om i den här rapporten och ta del av så småningom, filmer från det som vi hade jättestor användning av sen. Men sen var vi ju väldigt lyckliga när vi till slut kunde få till det här och träffa barn och komma till förskolan. Och här ser ni på den här bilden hur vi satte igång med de här olika materialen. Jag överlämnar till Janina och fortsätter berätta. Ja, precis. Här är några exempel då. Den första är ju från en liten bildserie som ett barn gjorde. Den andra är en doktorssekvens. Det kanske inte syns jättemycket, men det är en doktorsmottagning kring BVC. Gjorde hon ett litet rollspel. Och sen så använde vi oss också av gosedjur, material som fanns på förskolan. Och det här är, vi kan byta till nästa bild för det kommer ännu fler bilder här. Det här är vårt centrala år egentligen, när vi verkligen var ute på förskolan under en lång period och hade det här mer förutsättningslösa utforskandet kring barns och vuxnas kommunikation med varandra. Och som synes så är det inte heller vad ska man säga, prestation eller liksom ett tydligt tema, utan här har vi verkligen gått in för att testa olika, sitta enskilt, spela in. Den här bilden på leran, ja, det är en treåring som har tagit en bild själv på sin lera i väldigt närbild, och leran var jätte uppskattad verkligen. Den blev någon sorts bra ingång också, en bra start när vi då inte hade lärt känna varandra riktigt än heller. Det fanns något liksom taktilt att hålla på med. Så. Innan ni går vidare så kan jag tipsa om att vi här som sitter på plats, vi ser ju inte er, men ni ser ju både oss här och den bilden, så att vi tänker på det, att vi ska prata in till kameran. Ja, ett tips. Ja. Mm. Yes, vi kan gå till nästa. För att sen då det fjärde projektåret så hade vi bearbetat det här materialet från år tre. Och då hamnade vi ju istället i att testa olika förslag som vi hade tagit fram. Och här ser man några exempel på det. Ni kommer också få se lite hur kommunikationsverktyget blev sen. Ja. Mm. Så då kommer man kunna dra kopplingar och paralleller faktiskt från det här materialet som vi jobbade med på förskolan då. Ja, och sen så har vi också varit på Ersta vändpunkten och Rändiga huset. Och vi hann faktiskt ha en workshop på Ersta vändpunkten precis innan pandemin. Yeah. Så några av de här bilderna kommer från den. Yeah. Och då hade vi en hel helg faktiskt där vi träffade barn. Och det var precis i uppstarten av projektet, så där var det väldigt mycket testa och prova och så. Mm. Sen också har vi haft förmånen att ha barn och från både Rändiga huset och Ersta vändpunkten som har följt projektet igenom.
Och där vi har kunnat också ta med material från förskolan till referensgrupperna. Yeah. Och liksom, de har fått titta på det, vända och vrida på det. Och sen har vi kunnat ta tillbaka det till förskolan igen. Så, så att de har ju varit med hela tiden. Och det här är ju då barn som har egna erfarenheter själva av olika typer av anhörigskap. Och de har då fått ge sin input på det här och så att de har varit med hela vägen. Vad spännande de här två helt olika angreppssätten. Ni har nu beskrivit förskolan och där är ni ju på dagtid en viss tid. Och det här var en helg och ganska många timmar. Och det var superspännande. Det. Ja. Tack. Ska vi ta till sista? Precis. Och det här är också bilder från senaste året här nu, hösten 2022 och våren 2023 där vi har varit på Randia huset. Så det här är också exempel på saker som vi då har pysslat ihop lite själva. Ja. Från det som vi har fått till oss från barn och unga och sen har vi tagit med det dit och sen har de också fått pyssla själva. Och så har vi utforskat tillsammans och testat en massa olika saker. Och det har då kokats ner till det här kommunikationsverktyget som vi har landat i nu. Mm. Hade ni en viss tid då när barnen skulle vara där på Randiga huset? Ja. Hur lång tid var det? Vi sågs klockan 17 och så åt vi alltid middag först tillsammans. Ja. Och sen så höll vi på till, nu ska vi se, var det 18.30 tror jag. Så det kan man säga en tredje form att jobba med. Precis. Ja. Och jag vet att ni titta på, för visst är vi klara nu med kreativa metoder. Mm. Och då kan vi titta lite på som jag vet att ni har lagt ner väldigt mycket tid på för att göra det så bra som möjligt. Det här med återkoppling. Mm. Alltså när man väl tar med barn på en sån resa så är det ju viktigt att veta vad är det som händer sen. Hur har ni jobbat med det? Ja, vi har ju återkopplat på många olika sätt. Under den första delen av utforskandet så blev ju återkopplingen också till barnen som hade medverkat digital till stor del eftersom att det var pandemi och vi kunde inte vara på förskolan. Så vi har arbetat med att återkoppla i filmform, både animerad film men också liksom enklare filmer som den här introduktionsfilmen som ni fick se som vi har gjort själv liksom egentligen i PowerPoint och sen gjort som en film. Liksom. Och sen så har vi också någonting som vi märkte under tiden var att vikten av att löpande ha återkoppling. För 4 år, det är lång tid även för oss, men det är extremt lång tid. Om man är kanske som de yngsta barnen som har varit med hela vägen igenom, var 5 år första gången som vi träffade dem. Så att vi har också löpande, och det händer saker, man kanske flyttar eller byter förskola eller så. Så att vi har löpande också haft återkoppling. Så vi har haft små terminsavslutningar till exempel. Och avslutningar efter varje segment där vi har varit på förskolan. Där vi har liksom haft det lite festligt och ätit vindruvor och liksom knutit ihop säcken. Så, för att de också ska se att vi kommer framåt och att de ska löpande se vad som händer. Och få se lite små resultat. Mycket med foton från träffar i små böcker. Försöka baka ihop vad de har varit med om också. Både processa det och fira lite. Liksom, vad man har kommit fram till och att man inte glömmer det. Eftersom, jag menar, barn, de är i skolan. Flera har börjat i skolan också och blivit stora barn. Så att, det har varit viktigt. Så just den här kontinuiteten kan man säga med återkoppling med varje grupp och ibland är det också så att ni gör ju också varje träff kan man säga som en återkoppling eftersom ni avslutade, tycker jag ni berättade så fint. Det man också kommer kunna ta del av är ju en av de första återkopplingsdelarna ni gjorde om corona. Och då gjorde ni också en bok så att det blev liksom fysiskt också för barnen att få ta del av vad de varit med om. Men nu har ni också gjort en liten film för att tacka och berätta. Jag tycker vi ser den tillsammans, så varsågoda. Hej! I 4 år har vi jobbat med ett projekt som heter Bra samtal, där vi har undersökt olika sätt som vuxna och barn kan prata med varandra. Nu är det dags för oss att avsluta vårt projekt och vi vill säga tack till dig som har varit med och hjälpt oss. Du har funderat och skapat tillsammans med oss. Det du har gjort har varit viktigt. Ja, men vad blev det då?
Tack vare dig och de andra barnen som varit med har vi kunnat göra kommunikationsverktyg för barn och vuxna. Kommunikationsverktyg, vad är det egentligen? Det är det här. Barn kan använda det för att visa och berätta hur de har det och vad de vill veta. Då kan vuxna bli bättre på att hjälpa barn så att de kan må bra. Vi tycker att det har varit så roligt att träffa dig. Hoppas att du också har haft kul. Tack för att du har hjälpt oss att hjälpa andra barn. Vi har också gjort en film till barn om bra samtal. Den filmen ska du få se nu. Hej då! Bra samtal. Din rätt att må bra. Hej! Jag heter Bra. Vad heter du? Vet du att barn har rättigheter? Rättigheterna finns för att du och alla andra barn ska ha det bra. Vuxna ska se till att det blir så. Det kan vara att leka, sjunga, dansa och springa, rita och att vila. Allt du behöver för att må bra. En annan rättighet är att du ska få veta saker som du undrar över. Du ska också få hjälp när du behöver det. Till exempel om du är ledsen. Ibland kan det finnas något i din familj som du tänker mycket på. Det kan vara något som gör dig orolig. Kanske är det något som gör dig arg. Du har rätt att känna alla dina känslor. Och vuxna ska lyssna på dig och hjälpa dig när det inte känns bra. Jag vet något som kan vara en hjälp för dig att berätta hur du känner och få svar på dina frågor. Bra samtal! Du kommer till ett bra samtal tillsammans med din vuxen. Där får du träffa en person som vill lyssna på dig. Det kan kännas lite pirrigt att träffa en ny vuxen. Det är helt okej. I ett bra samtal är det alltid du som bestämmer vad du vill göra, visa och berätta. Vill du veta mer? Kom till ett bra samtal. Hej då! Så. Välkomna tillbaka. Det här med barns rättigheter är ju en jätteviktig utgångspunkt i stiftelsen Allmänna Barnhuset hela arbete. Men det har ju varit särskilt viktigt i ert arbete hela tiden. Kan inte ni berätta hur ni har jobbat med barns rättigheter tillsammans med barnen? Jag kan börja lite då. Nej, men det har ju, i bra samtal är ju rättigheter. Vi pratar alltid utifrån rättigheter. Det är att du har rätt till saker som barn. Och även i det här projektet så hade vi ju med oss rättigheter också för att berätta för barnen vad vi jobbade med. Vi berättade att vi jobbar med barns rättigheter. Och att barn har rätt att må bra. Som vi såg på filmen nu också, så använde vi ju oss av rättigheter. Det här som först var det ju tackfilmen till barnen. Och sen så kommer den här delen av filmen som är hur vi introducerar bra samtal för den här målgruppen barn 3-6 år. Och där är rättigheter hela anslaget i filmen. Att vi börjar med att barn har rättigheter och att ytterst handlar det här om rätten att må bra. Ja. Så. Och ni börjar ju verkligen med en viktig rättighet som jag tänker att du, Janina, beskrev så fint. Det är när man kommer, man har tackat ja
det finns ett samtycke från vårdnadshavare. Men ändå så inför varje träff så kan man göra ett val, eller hur? Och det är ju superviktigt hur ni har jobbat fram det valet. Och hur ser det valet ut om man vill vara med den där gången då? Men det har ju sett lite olika ut. Men de har ju fått innan de liksom går in i rummet genom den här, när vi har, nu utgår jag från förskolan. Men när vi, då har vi haft den här lilla magiska passagen där det antingen har varit såpbubblor eller balansgång eller någonting. Och då har alltid pedagogerna samlat barnen innan, så har de ätit lite frukt utanför har det varit. Och sen så har de då fått frågan var och en innan de får gå igenom det här rummet. Hur känner du? Vill du vara med idag eller inte? Vissa har ju redan innan också, kanske när de har varit ute på gården, sagt att nej, men jag vill hellre stanna och vara med min kompis idag till exempel. Så. Och då har det också varit helt okej. Men de har också fått frågan precis liksom innan de har gått in. Precis, och sen kräver det ju en lyhördhet i mötet med barnet också. För att det är ju inte så att vi bara har tänkt att ja, men då visar de en tumme upp eller tumme ner om de vill fortsätta här eller inte. Utan där får man ju känna av som vuxen hela tiden. Vill du fortfarande vara kvar här? Vill du fortfarande göra det här? Eller är det någonting annat? Och hitta sätt att liksom kommunicera kring det och läsa barnen i det. För att det är inte alla som uttrycker heller i en sån situation med en vuxen att nej, jag är nog klar. Medan vissa har väldigt lätt för det och bara ja, tack och hej, då går jag ut härifrån nu då. Det var klart. Så det är ju väldigt olika. Vi hade ju också ett barn på Randiga huset. Det är enda gången när någon har testat oss lite sådär. Som frågade, så vadå? Kan jag gå nu? För min, då hade vi träffat med föräldrarna samtidigt. Min mamma sitter ju här bredvid. Kan jag gå nu då? Ja, du behöver inte vara med på träffen. Känner du att du inte vill vara med? Nej, jag bara undrar. Men vad skönt att få ställa den frågan. Och som du säger, testa er. För det är ju verkligen viktigt. Men det är precis som ni säger att ni har också jobbat med rättigheter utifrån olika temaområden. Och ett sånt temaområde Åsa var rätten att må bra. Var det andra områden? Ja, men vi har ju... Det var en del när vi tänkte att det är bra att ha liksom olika temaområden som vi bygger upp kring rättigheter till exempel. Då hade vi ett tema var ju också som handlade om rätt att säga vad jag tycker och bli lyssnat på. Hur man kan göra för att få en vuxen att lyssna till exempel. Och då hade vi en sekvens att man hade som en liten modellsituation. Vad gör du när en vuxen inte lyssnar? Till exempel sitter på ett café fick vi ett exempel på och vuxen lyssnar och håller på med sin mobil eller, och lyssnar på den istället för på barnet och vad gör man som barn då? Så att, alltså, vi har jobbat och vridit och vänt på det här på lite olika sätt. Och vad jag har kunnat se när ni kommer tillbaka med er fina väska som finns här på kontoret, det är ju att ni har haft väldigt roligt. Ni är så glada när ni kommer tillbaka. Vad var roligast i det här projektet? Ja, nej men, och träffa barnen förstås. Träffa barnen. Självklart. Och en del i det som har liksom varit särskilt lyxig är ju just det här med barnen på Ersta vändpunkten. Där har vi flera stycken som har varit med i alla 4 år. Ja. Otroligt. Och på förskolan hade vi ju då under 2022 barn som var i den yngre gruppen som sen fick frågan 2023 om de ville vara med igen och alla tackade ja till det. Så de fick vi också följa under en längre period. Så att vi är ju otroligt tacksamma för att barnen har varit så generösa och släppt in oss i sina liv och velat vara med i det här. Jo men absolut, barnen såklart och det här efter ett tag också när vi blev lite mer bekanta för barnen att känna att de verkligen ja, men de tyckte det var rätt kul att vara med oss och alltså förtroendet att de också öppnade sig och berättade saker för oss men också att få vara under så lång tid få hålla på med ett sånt här kreativt utforskande det är ju ingenting för kontrollfreaks kan man ju säga då men om man gillar att vrida och vända på saker och upptäcka nytt så fantastiskt roligt.
Bonnie, vad tänker du? Jag tänker såklart att vara och hänga med barnen, men jag tänker att det är ganska unikt att få möjlighet att vara en del av ett sånt här projekt där vi verkligen har den här delaktigheten och där vi har möjligheten att få verkligen låta barnen leda oss. Det är ganska unikt, det är ganska mycket metoder och modeller och annat som tas fram från andra hållet. Mm. Liksom. Så att det, jag känner mig väldigt, väldigt privilegierad och glad som har fått vara en del av det här. Mm. Och att vi har fått den här möjligheten. Mm. För det är inte så vanligt. Så det... Och det som inte kanske kommer fram just nu, det är att ni ska känna till att från varje träff så har Bonnie, Åsa och Janina lagt ner ett väldigt stort analysarbete. Man har tittat på materialet, man har lyssnat, man har skrivit ner. Och det är det som finns i den här fina rapporten. Alltså hur ni har jobbat fram. Och det tänker jag att ni ska få lyfta upp nu. Det är ju ingen slump att det finns en låda här som ni ska få visa, som också fanns på filmen. Därför att utifrån alla era bearbetningar, alla era analyser tillsammans med barnen, så är det här resultatet. Vi kan väl bara visa den lådan, ja. Ja. Och i den här lådan så fick man då också möta kaninen. Men framförallt så finns det en fin rapport som beskriver hela processen och som bygger väldigt mycket också på den forskning som finns, hur man kan göra barn och unga delaktiga. Nu har vi kommit så här långt, det har tagit 4 år. Vad händer nu då? Ja, nästa år då så drar vi igång en pilot kring detta, där personal, barn och föräldrar får möjlighet att testa de här samtalsverktygen och samtalsserien som vi har tagit fram. Det är 4 samtal som det bygger på. Och i projektet har vi liksom kunnat ta fram verktygen och utforma samtalsserien. Men nu får vi möjlighet att verkligen testa, både i olika verksamheter, och barn med olika typer av anhörigskap får möjlighet att prova. Och utifrån det sen så kommer vi att vidareutveckla de här kommunikationsverktygen. Så det är liksom inte slut och färdigt här, utan nu fortsätter vi arbetet. Och efter det så kommer vi kunna erbjuda utbildning då för personal som är intresserad av att använda materialet. Precis, att vi ser väl att det här kommer vara en utvecklingsresa på sådär 1-1,5 år. Så ni som var väldigt nyfikna tänkte sig att nu ska jag gå in och beställa den där lådan och börja jobba, så är det inte det möjligt än, utan det återigen hur noga vi är på stiftelsen att pröva nu och pilota. Men det tar ungefär 1,5 år, eller hur? Och man kan ju säga att barns delaktighet fortsätter i det. De får, vi vill verkligen se nu att målgruppen, hur målgruppen tar emot det här. Och därför så är den här lådan då lite stängd fortfarande. Men i den så finns ju allt som vi har tagit fram under projektets gång. Flera olika delar som barn nu ska få pröva. Just man fick ju en liten sneak peek på återkopplingsfilmen kring vad det är. Jag tänkte det. Men jag har några frågor till er också, utifrån att man skulle kunna tänka sig, eftersom det här verktyget handlar om 3-6 år och barns rätt som anhöriga, att man bara ska jobba med de barn som har egna erfarenheter. Det har ju ni inte gjort faktiskt, utan jag är både med egna erfarenheter, och vi vet inte hur många av de barnen som var med på förskolan, kan ju ha varit det. Men det kan också vara barn som inte hade den erfarenheten. Kan det på något sätt vara liksom missvisande att vi har plockat fram det här materialet? Vad tänker ni om den frågan? Lite utmanande. Nej, inte alls. Inte alls, tänker jag. Vi hade ju en öppen ingång i utforskandet kring barns och vuxnas kommunikation. Och den skiljer ju inte sig på det sättet när man är anhörig i relation till när du inte är det. Och i och med att vi samarbetade med en förskola så fick vi också möjlighet att träffa massor med olika barn. Så att vi har fortfarande underlaget av att det är inte 3 barn som har varit med, utan sammanlagt 60 barn har vi haft med från 3 till 11 års ålder. 60 barn, det är många barn. Och i det ligger också då att man kan inte påbörja ett arbete utan att man har då samtycke från vårdnadshavare. Har det varit svårt att få?
Nej, alltså inte så nu. Jag tänker att då, det har varit, vi har ju skickat ut genom Ersta vändpunkten och Randia huset. Där har vi haft fördelen av att det har varit en känd liksom, plats som de har fått inbjudan via. Vi har ju skickat inbjudan via de här. Och där tycker jag att det har, jag tror att det också har varit att det finns en stor tillit till de här organisationerna i familjerna. Och att det har funnits en väldigt stor pepp tycker jag, både från vårdnadshavare och barnen att vara med i det här och att det är spännande. Så. Och sen så på förskolan så har vi ju då fått jobba lite annorlunda, men vi har ju även liksom, vi har ju gått ut via förskolan också, så det är inte så att vi har skickat ut inbjudan själva. Nej. Men jag skulle inte säga att det har varit så himla svårt att få samtycke. Nej. Mm. Och det är nog tack vare att vi har gått via samarbetspartnerna också som vårdnadshavarna har känt sig förtroliga och trygga med. Och att det viktiga steget tänker jag då har ju varit också att era samarbetspartner har haft ett sånt nära samarbete. Nu smyger Susanne fram här om ni undrar. Och det är helt okej. Det kommer frågor från publiken och det är alltid roligt. Tack så mycket. Vi ska titta på en annan fråga också. Det här med kompetens. Behöver man ha särskild kompetens för att göra ett sånt här projekt? Nej, det tycker inte vi faktiskt. Alltså, nej, det är klart att man... Man kan tycka det, men behöver man inte vara barnpsykolog eller särskilt kunnig eller så. Man behöver vara nyfiken och beredd på att liksom lyssna på barn. Ja. Det behöver man. Men ingen särskild kompetens. Så. Nej. Vi har fått in en fråga här som är kopplat också om det här materialet är anpassat för barn till exempel som har MPF. Mm. Vad tänker ni om den frågan? Jag skulle vilja säga absolut. Ja, jag tänker att barn med MPF är barn. Ja. Och det här är ett material som inte på något vis liksom är... Om man nu tänker MPF att man tänker att det är barn som har svårt att sitta still eller så. Så är det finns möjligheter att inte sitta still och använda det här materialet också. Ja. Sen tänker jag att det är ganska... Alltså, att det är varierbart och det är möjligt att anpassa efter barnet och rummet. Liksom. Så jag tänker inte att det är så, alltså, jag tänker att det är så farligt att fastna i det också. Att man tänker att det är MPF-barn är på olika sätt och att de behöver vissa saker. De behöver mycket av mig i rummet, men materialet är väldigt, väldigt anpassningsbart. Så det är nog mer hur man som personal använder materialet och läser av barnet i rummet skulle jag säga. Och det är den resan ni ska göra nu med de personerna som får möjligheten nu att använda materialet i det. För det är precis en sån fråga vi får här nu. Finns det något som professionella kan få med sig och använda nu? Vad tänker ni om den frågan? Ja, det viktigaste är ju bara att faktiskt sätta sig ner på golvet gärna och lyssna på barnen oavsett, och att man har något material, att man inte bara tänker att det här ska vara varsågod och prata verbalt utan att det finns andra sätt och att barnens liksom, kommunikation tar sig uttryck genom kroppsliga, andra konstnärliga uttryck så, så att man vågar bara hoppa in i det för då då kommer man en lång väg. Absolut, och vi pratade om det precis här innan. Att, trots att vi nu har tagit fram och designat ett väldigt fint material som vi är stolta över såklart. Ja. Så har vi också upptäckt att det går alldeles utmärkt med ganska enkla material. Och collage och klippa ut bilder och lägga ut och göra en stor kroppskontur och lägga på golvet. Och smileysar. Och, alltså det är bara att köra igång. Det är bara att testa faktiskt. Att det finns material i rummet är viktigt. Och som sagt att vara beredd och låta barnet leda. Och det tycker jag så fint ni speglade på en av de här bilderna. De här verktygen som ni har använt, alla materialen. Allt ifrån gips, lera, collage, det är bilder. Och det som man kanske ska ta med till professionell, det är ju er lekfullhet. Att verkligen leka med de här sakerna och mötas med de barn i leken och våga samtala. Det tycker jag ni har gjort fantastiskt fint. Verkligen. Tiden springer på. Vi har inte fått in några mer frågor.
Men finns det någonting som ni skulle vilja avrunda och berätta för våra lyssnare här idag om det här projektet? Jag tänker det här med prestationsångest har vi inte pratat så mycket om. Nej. Mm. Ja. Både vår och barnen. Men... Mm. Ja, nej men det såg vi ju väldigt tydligt. Dels från våran sida förstås. Mm. I att vi ville att det här skulle bli så bra. Och vi får inte hamna i de här låsta situationerna. Och sen gjorde vi det ändå. Vi hamnade i låsta situationer där barnen ville prestera i relation till oss. De ville göra ett rätt. Och vi försökte hitta vägar febrilt för att komma ifrån det. Och det tog ett litet tag. Det var ju framförallt under vårt utforskande som var ganska öppet på förskolan. Mm. När vi testade en form först och sen bara helt vände om på det. Och hittade till slut nya vägar för att verkligen komma in i det mer förutsättningslösa. Mm. Där de inte heller kände att vi förväntade oss någonting särskilt av dem. Så att släppa på sin prestationsångest och inte vara så rädd, det är väl ett medskick. Att liksom våga slappna av och göra bort sig också, det är inget farligt faktiskt. Nej. Det, då visar man att man är en människa. Mm. Och det tjänar vi alla på, att vara lite mänskliga. Mm. Ja, nej men jag tänker också det verkligen det, att våga följa barnen och våga testa saker som kanske är lite obekväma. Sätta sig på golvet eller liksom bjuda lite på sig själv. Berätta att man har en hamster, hade vi ett barn som lyfte i en referensgrupp. Att det hade varit spännande om man fick veta om en person innan man inledde någon typ av annat samtal. Så att man också fick någonting till sig av personen som sitter mitt emot den. Liksom. Mm. Ja. Mm. Så, ja. Våga. Jag tänker så här, utifrån det här som vi fick fråga om... kompetens som ni fick av mig. Jag tänker så här att det sa ni nu så fint tillsammans. Det handlar om att vilja. Det handlar om att våga. På olika sätt. Och se den linjen. Och det är ingen slump att den här rapporten just heter så här. Vilja, våga och genomföra. Så alla ni som har varit med oss idag. Ett stort tack för det. Hoppas att ni kommer att tycka att den här rapporten är lika givande för er som vi tycker det är. Och det här webbinariet går att se igen. Om ni har kollegor som är nyfikna så går det att se i efterhand. Och ni kan också följa oss på vår webbplats och prenumerera på våra nyhetsbrev och i alla våra sociala kanaler. Och sist men inte minst så kan vi berätta att barnrättsdagarna i Karlstad i april nästa år kommer sätta fokus på barns rätt som anhöriga när också föräldrar har en del svårigheter. Så varmt välkomna igen och stort tack Bonnie, Åsa och Janina för ert fantastiska arbete. Mm.